är alltid så sorgligt att lämna sina husdjur hemma. Så våra hjältar bestämde sig för att ta med dem på en resa. Låt oss se vad som hände. Här är mitt pass. Varsågod, kom in. Wow, jag kan inte tro mina ögon. Det är inte en kvinna, det är en gudinna. Och hon går rakt fram till mig. Vilken snygging. Det är så varmt här inne. Här är mitt pass och biljett inuti. Tack. Okay, thanks. Jag kommer definitivt få malig uppmärksamhet idag. Ha en bra dag, pojkar. Jag måste gå. Kom igen, vi kanske hinner. Vart är ni på väg, undermän? Kan jag få se era biljetter? Här kan mitt flygplan. Vilken fantastisk figur, inte som min. Wow. Äntligen. Jag är så trött. Här är ni, mina sötnosa. Mamma har sagt det så mycket. Taskigt. Nu åker vi. Oh, come on. God dag, er biljett tack. Bra, men tyvärr kan ni inte ta med er hunden. Precis som alla andra djur. Ja, en fantastisk idé. Och en fin hand som jag kan gömma honom i. Hej då, Bobby. Oroa dig inte, han stannar hos mig. Ert pass. Bra, nu är det dags för sista kontroll. Vad? Nej men, husdjur är strängt förbjudna ombord. Men oroa inte, er husdjur kommer vänta på er. Stanna här tills ni kommer tillbaka. God dag, sir. Kan jag få se er hatt? I så fall ska jag visa dig ett trick. Fokus, fokus. Och passet dök upp. Wow, häftigt. Vad konstigt. Ingenting. Okej, kom in. Och inte tillbaka. Hello! Hej, kom in, sir. Men kan ni är helt ensam där? Jag ber om ursäkt. Men jag vet hur jag kan hjälpa er. Ett litet knep och er pälsvän kommer vara här. Ett ögonblick. Jag tror att jag har den. Här. Wow, tack. Låt oss se. Allt är i ordning. Inga djur. God dag. Passet är på plats. Men jag måste ha en titt på korgen. Åh nej, min kattunge är där. Jag vet. Och sir, har någon någonsin sagt att ni har en fantastisk haka? Kan jag ta en bild av dig? Ja, varför inte? Vänta lite. Jag måste fixa mitt hår först. Nu är jag redo. Perfekt. Det fungerade. Vi måste sätta oss på planet så snart som möjligt. Ursäkta mig, jag måste gå. Hej, vad var det där? En tom korg. Jag känner lukten av ett djur. Hej. Kom in. Vilken tur. Så nu kan jag släppa ut det, Kissa. Vilken söt nos. Får jag klappa den? Självklart. En så snäll kattunge. Oj! Är det allergi? Thank you. God dag. Ha en trevlig resa. Hej, kan jag få er pass? Allt är okej. Har du med dig husdjur? Jag tror inte det. Välkommen. Ett ögonblick. Jag är körd. Hamster. Inga undantag. Djur är strängt förbjudna ombord. Och synd. Vilka strikta regler. Jag tror att man inte heller får ta med sig en liten groda. Jag måste komma på något. Jag har en bok som jag har läst. Det betyder att jag kan ändra den lite. Jag gillar inte den här delen. Jag sätter grodan här. Fantastiskt. Nu är vi färdiga. Här är mina biljetter. Får jag gå in? Direkt efter ni har gått igenom skannern. Allt är okej. Varsågod, kom in. Välkommen ombord. Här är min plats. Jag lägger min bagage på den översta hyllan.
Vi är redo att lyfta. Vad bra, de märkte inte. Hur mår du med lilla groda? Vad är det? Vems är det? Den landar på mitt huvud. Hjälp! Hello! Tjena, här är min biljetter. Hur mår du, Kesha? Är du okej? Tyvärr, men Kesha kan inte följa med. Åtminstone inte på ett flygplan. Husdjur är inte tillåtna ombord. Har du hört det? Husdjur är inte tillåtna. Jag har en idé. What? Kom igen, jag behöver din hjälp. Sådär ja. Hej, er biljetter tack. Oops, den är ute på promenad. Sir, är allt okej? Ja, det är hur bra som helst. Nej, det är omöjligt. Det kittlar. Vad är det på fel på honom? Han kom just ihåg en rolig skämt. Eller hur, Alex? Jag är inte säker på det. Låt oss se vad ni har här. Jag visste det. Han försökte ta ombord ett djur. Oops. Sorry. Titta, vad är det där? Vi sticker härifrån. Va? Vart tog de vägen? Vi vet inte. Jag missade dem. God dag, här är min biljett. Okej. Eller inte. Guldfisk. Nej, djur är inte tillåtna ombord. Ge mig fisken så där hand om dem. Måste verkligen lämna min pyton. Han är så känslig. Jag har en idé. Ur vägen. Här med ett pass. Jag har inte gått om tid, snälla. Okay. Vad är det här? Ingen djur ombord. Inte under min vakt. Oops. Hur vågar du, va? Snälla, kom in. Jag är ledsen. Oops. Please. Här är min plats. Är det jag eller är det något som väser mitt öra? Åh nej, en orm! Bara en ofarlig pyton. Även om det är svårt att lämna sina husdjur är det ibland nödvändigt. Men det är så trevligt att veta att de väntar på oss hemma. Det här var en challenge, Smyga en husdjur på planet. Vi hoppas att du gillade den. Det finns många fler utmaningar på gång. Glöm inte att prenumerera. Det är alltid roligt på PaRaRa.